Det kom ett tips från någon som hade lyssnat på poliser och allt kunde höras då. Och Tommy Schönstedt tog emot tipset och Tommy åkte iväg. Jag började ringa på direkten. Började ringa då till... Första jag ringde var faktiskt till Säkerhetspolisens dåvarande jourcentral. För det var mest naturliga, för där visste de då om Palme var hemma eller inte, för att han tog alltid livvakter med sig då, så de hade ju koll på detta, så där skulle kunna få kunna avfärda tipset eller som eller gå vidare. Där sa de att han var hemma. Men jag slutade inte med det, för det var så in i, det var så bra tips det där, så att liksom, jag fortsatte att ringa och under loppet av 3-4 minuter så växte det fram att det här måste vara sant. Han måste vara skjuten. Hur tänkte du då? Så man var så fokuserad, så man, man tänker inte något speciellt, utan man är väldigt fokuserad på att liksom bara framåt lösa uppgiften, ta fram uppgift, vad är det här för någonting? Det har ju pratats en del om att det ska ha varit en handlingsförlamning på polisen de första timmarna och så vidare. Tyckte du att du kunde märka av det då under dina inledande samtal? Ja, alltså det var kaos, det så var det inom polisen, och själv så satt jag inne här fram till klockan 9 på morgonen. Då gick jag härifrån och tänkte att jag tar en sväng förbi mordplatsen. Och det som slog mig då, det var just då storleken på avspärret. Den var så extremt liten. Du är rutinerad på kriminalreporter och så, kanske redan då då. Och tycker du att det fanns ingångsvärden som gjorde att du trodde att man skulle kunna lösa det här mordet då i början? Ja, men med tanke på den enorma uppställning som trots allt var i polisorganisationen, och så trodde man naturligtvis att det här skulle klaras upp, även om det inte fanns några speciella spår som var bra, men det utgick man ifrån att det här liksom, det här kommer att lösa sig. Men det gick snett i allt möjligt, för höga chefer som var inblandade här, och det var, och den, man ska inte heller glömma bort att den här politiska ledningen, alltså regeringens indirekta inblandning, ställde till en del problem också i det hela. Att det blev väldigt konstig stämning där med, för rent teoretiskt kan man ju säga, kunna tänka sig att mördaren fanns i regeringskretsen. Det kan man inte veta, det var ett spaningsmord. För hur ser du på Palmeutredningen idag? Tror du att det finns några förutsättningar för att någonsin kunna lösa det här mordet fullt ut? Nej, det tror jag inte. Däremot som sagt, det kan ju finnas någon eller några, om vi håller oss till det här Christer Pettersson-spåret, så kan det finnas någon eller några som sitter inne med några pusselbitar, eller man kanske hittar vapnet så småningom. Men jag tror egentligen inte att det blir uppklarat.